Ja, vi befinner oss i Har vi fått rätt nu? den portugisiska djungeln. Och vi vet inte vad gått vilse kan man säga. Det är moskitos och vattenfall och en farbror som sitter där uppe. Nej, det är bara en illusion alltihopa. Hej då, vi är kvar i Lissabon. Vi är vid en stor aveny. Och så här ser det ut här i den här avenyn. Det är stort, pampigt och vackert. Vackra gator. Här har man gjort sig för, skulle man kunna säga. Inga asfalt där eller. Här sitter Peter och skriver. Jag ska titta på kartan. Och här har vi då det här vackra monumentet. Djungel George, eller Tarzan, eller vad det nu är. Vackert.